Stå inte framför för länge. Så jag rör på fötterna, det blir mycket enklare. Och sluta, så jag. Direkt efter när jag träffat, rör på det, så jag. Hela tiden. Fötterna måste gå. Selim, slappna av, slappna av. Låt armarna gå. Låt armarna gå, så jag. Där ja. Direkt efter, rör på dig, flytta dig, flytta dig. Så. Stå inte framför för länge. Där ja. Du också, du också, du också.